Nästa låt tillägnar vi alla kvinnor som hade modet att ta av sig sina slöjor och bränna upp dem på Irans gator. Den här sången handlar om kvinnors hår. Originallåten är på arabiska och heter Bent al-Shalabiya. Och nu kommer vi få lyssna på låten först på persiska och sedan på arabiska. Vintern, men vi har våren framför oss och vi kommer ta oss segrande ur kampen. Anledningen till att vi har valt att framföra den här låten ikväll är för att vi tillägnar låten till alla kvinnor som sitter i fängelse i Iran och kämpar för frihet. Jag zahnigar, utmin behar.